Hej och välkomna till FireMake. Och idag har vi en liten paketöppning. Ett sådant här paket. Och idag sitter vi ute, det är fint väder. Passa på att njuta av det goda vädret. Ska se om vi hittar en ingång. Här har vi den. Då ska vi se vad här är. En jävla. Japp. Det är sånt som händer i direktspelning. Då ska vi se vad detta är. Det var så söta de var. Sådana små. Så små snoppar. De är jättesöta. Kan vara stående så här lite på bordet. Det kunde varit lite större kanske, men de står i alla fall. Ser lite annorlunda ut, lite platta i dem. Men gott material och ser rätt häftiga ut så. De får lätt 10 av 10. Ha det bra med er. Hej då. GoPro avslutar inspelning.